Tar du andra sidan, Billy? Yes, jag tar sidan. Slut. Ja. Nej. Sitt. This is no laughing matter. Sitt. Ta det försiktigt när ni kör upp över tröskeln. Max. Snyggt, Wille. Så, då tänder jag. Nej, vänta. Vänta. Den här. Tänder jag som tänder dem. Ja. Oh, jävlar. Hur lägger du? Kör. Jävlar. Wow. Jag må toppa leva, jag må toppa leva, jag må toppa leva ut i hundrade. Jag viskar toppa leva, jag viskar toppa leva. Tack till. Ett trefalligt lundensiskt kvart. Toppar, leva, kvart, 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 kvart. Jag sitter och ramlar där. Jag ska inte behöva pipa.